tjena. Den 23 december idag och jag tänkte jag skulle skicka en liten julhälsning eftersom jag är så förbaskat dålig på att skicka julkort och har varit det sedan 1843. Som sagt var, ja, jag är hemma. Stora sonen Cesar har vinterkräksjuka och jag mår väl hyfsat bra, tycker jag. God jul på er förresten, ja. Jag ser väldigt sliten ut, orakad, och jag ska ta mig ett julabad ikväll. Men om jag håller så här så kanske inte jag ser så där jättesliten ut. Men det går ju inte. Ja, håller på med musiken såklart. Det som ni hör i bakgrunden är lite nya låtar från en kommande platta som kanske blir inspelad för en tidigare vad man tror. Men mer om detta nästa år. Ha det bra allihopa och en riktigt, riktigt god jul.